Den första vårstormen hade dragit fram över Mumindalen och i dess spår följde oro och förändringar i dalen. Nu är det bara vi, du och jag och lilla My. De hemlighetsfulla har gömt sig till nästa vinter. Jag fick aldrig se honom vid de försilvrade hornen och de där små med långa ben som for över isen. Eller den där svarta som flög över elden och hade hemskt stora ögon. Det hörde till vintern. Känner du inte att nu blir det vår? Den är för tidig. Jag kan inte känna igen den. Så här gör jag alltid när jag känner våren i min nos. Jag är Totikki som har vänt ut och in på mössan sin. Jag är Totikki som vädrar varma vindar i sin nos. Nu kommer de stora stormarna, nu kommer de mullrande lavinerna. Nu vänder sig jorden så att allt blir annorlunda. Alla kan ta yllebyxorna av sig och lägga dem i ett skåp. En kväll när Mumintrollet gick hem från badhuset stannade han mitt på vägen och spetsade öronen. Det var en mulen natt, full av rörelse. En vindil drog ett regn av vattendroppar ur träden ner i den mörknande snön. Och Mumintrollet lyfte nosen och vädrade. Kanske var det lukten av jord. Han gick vidare och visste att det verkligen höll på att bli vår. För första gången på länge tittade Mumintrollet noga på sin sovande familj. Hon är verkligen söt. Så fort hon vaknar kilar hon in i sin garderob och plockar ner sin gröna vårhatt. Det gör hon alltid. Det såg faktiskt hemskt ut i Muminhuset. Det mesta var bortgivet, utlånat. Eller helt enkelt knyckt av någon tanklös gäst. Det som fanns kvar var i en obeskrivlig röra. Mumintrollet gick fram till ytterdörren och kände på den. Han gav sig inte förrän dörren stod på vid gavel mot natten. Nu kom vinden farande rätt in i salongen. Den blåste dammet ur kristallkronans tyll och får omkring ett varv i kakelns askan. Lukten av natt och barrskog var inne i rummet. Det var bra. Man måste vädra sin familj ibland. Nu har jag allting. Jag har hela året, vintern också. Jag är det första Mumintroll som har levat ett helt år. Isen var mörk, som om havet lyst rakt igenom. Men lilla My kanade fortfarande omkring på den. Hon hade alltid ägt förmågan att ha roligt på egen hand. Och vad hon än tänkte och tyckte om våren, så hade hon inget behov av att meddela sig om saken. Totikki städade i badhuset. Hon gnodde alla de röda och gröna fönsterrutorna rena, så att den första sommarflugan skulle ha det trevligt. Nu blir badhuset badhus igen. Sen när det blir hett och grönt överallt och du ligger med magen mot badbryggans varma bräder och hör hur det kluckar i stranden. Varför sa du inte det där i vintras?
Det skulle ha tröstat mig. Jag sa, här växer äpplen och du svarar bara, men nu växer det snö. Förstod inte du att jag var melankolisk? Man måste upptäcka allting själv och klättra över det alldeles ensam. De skjuter! Vårkanonaden! Jaha, där har vi vårkanonaden. Titta, där kommer havet. Fast man inte ser det i mörkret. Vågorna nafsar åt sig bit efter bit av vinterisen. Nu vet jag en som får bråttom. Lilla My! Lilla My! Hon är där ute och åker. Hon klarar sig. Hon måste räddas. Ja, så här är det alltid i deras äventyrsberättelser. Rädda och räddas. Jag önskar att någon gång ville skriva om den där hemma som försöker värma hjältarna efteråt. Sätt mig på ditt huvud så jag kan hoppa av när det går illa! Kom inte ens ut och tittade. Jag såg dig genom fönstret. Nu ska du komma in i badhuset och bli varm. Nej, jag går hem. Mumintrollet frös så han skakade och benen var fortfarande darriga. Han kände sig övergiven. Han ville hem. Just nu tänkte han inte på någonting annat än sin mamma, som bara sov och sov och sov. Vårkanonaden! Jaha, där har vi vårkanonaden. Titta, där kommer havet. Fast man inte ser det i mörkret. Vågorna nafsar åt sig bit efter bit av vinterisen. Nu vet jag en som får bråttom. Lilla My! Lilla My! Hon är där ute och åker. Hon klarar sig. Hon måste räddas. Ja, så här är det alltid i deras äventyrsberättelser. Rädda och räddas. Jag önskar att någon gång ville skriva om den där hemma som försöker värma hjältarna efteråt. Sätt mig på ditt huvud så jag kan hoppa av när det går illa. Mot stranden! Vänd! Sätt igång!
Håll takten! Nu kommer en bok. Nu känner du den under tassarna. Jompa! 1, 2, 3 Vänta! 1, 2, 3 Jompa! Jag klarade mig! Kom inte ens ut och tittade. Jag såg dig genom fönstret. Nu ska du komma in i badhuset och bli varm. Nej, jag går hem. Mumintrollet frös så han skakade och benen var fortfarande darriga. Han kände sig övergiven. Han ville hem. Just nu tänkte han inte på någonting annat än sin mamma. Han bara sov och sov och sov. Den första vårstormen hade dragit fram över Mumindalen och i dess spår följde oro och förändringar i dalen. Nu är det bara vi, du och jag och lilla My. De hemlighetsfulla har gömt sig till nästa vinter. Jag fick aldrig se honom med de försilvrade hornen och de där små med långa ben som for över isen. Eller den där svarta som flög över elden och hade hemskt stora ögon. Det hörde till vintern. Känner du inte att nu blir det vår? Den är för tidig. Jag kan inte känna igen den. Så här gör jag alltid när jag känner våren i min nos. Jag är Totikki som har vänt ut och in på mössan sin. Jag är Totikki som vädrar varma vindar i sin nos. Nu kommer de stora stormarna, nu kommer de mullrande lavinerna. Nu vänder sig jorden så att allt blir annorlunda. Alla kan ta yllebyxorna av sig och lägga dem i ett skåp. En kväll när Mumintrollet gick hem från badhuset stannade han mitt på vägen och spetsade öronen. Det var en mulen natt, full av rörelse. En vindil drog ett regn av vattendroppar ur träden ner i den mörknande snön. Och Mumintrollet lyfte nosen och vädrade. Kanske var det lukten av jord. Han gick vidare och visste att det verkligen höll på att bli vår.